500 000 kronor väntar till vinnande hästägare av derbystoet. Starten har gått och nummer ett Sissy Jimboko öppnar bra utifrån det tre Minnesota och fyra Velvetås. Det är fyra Velvetås som har skaffat sitt övertag på ett Sissy Jimboko. Men Björn Goop väljer att behålla positionen ledningen ingången av den första svängen. Nummer tre Minnesota följer på fjärde plats, passeras av nummer sju Hostage. Medan nummer två Camilla Heines är i andra spår som tvåa, har rygg på nummer tre Minnesota. Och så här långt har det löst bra för Urberg. Värsta konkurrenten, först i andra spår och Urberg i rygg på den. Men... jag tycker ju att Minnesota för Åke Sundstedt inte fått aktionen att stämma riktigt så där bra idag. Och när de har hamnat som först i andra spår så får hon nog svårt. 500 meter, en 10,2. Tycker du att Åke Sundstedt bör pröva för täten? Utmana nummer ett Sissy Jimboko om den positionen. Nej, det är för sent. Han gjorde det för snabbt. Det är 1500 meter kvar. Ja, men det går inte för. Han kommer inte att släppa Björn Goop. Han hade den här positionen när han vann sitt försök till det här loppet. Då gick hon väldigt bra. Nu var Thomas Urberg ute i tredje spår med nummer två Camilla Heine. Åke Svanstedt svarade den positionen och Urberg hamnade i tredje. Nu var Erik Aresson däremellan och tog Urbergs position. Men efter visst gnisslande så kom Urberg ner i andra spår igen. Nu knödde sig ner igen och hade väl inte riktigt plats där. Jag vet inte vad som hände som gjorde att han hamnade där ute, men nu är han tillbaka sen i alla fall. 1000 meter, en 14,7. Nummer 5 Kings Henry som sitter som trea i andra spår bakom de två favoriterna. Fjärde ytter för 6 i Spania. Längre ner utvändigt 10 Kallis Insano. Avslutade hela i andra spåret 12 GR Early. Vi har som fyra på innan nummer 9 Pralini. Där bakom nummer 11 Marlin Ås och 8 Supra Hålryd som avslutade hela. Tror du att konkurrenternas sätt att köra har ändrats nu när Giant Diablo inte finns med i startlistan? Ja, det är klart att jag har gjort det, för nu tror man ju på seger och tror man på att man har möjlighet att vinna. Det är nog inte som någon har gjort det när man har mött Giant Diablo. Nu är Thomas Huber ute i tredje spår med två Camilla Heines. Nu är det hon som får göra grovjobbet utvändigt om tre minuter. Minnesota som försvarar positionen först i andra spår. Ett Sissy Jimboko har täten. Tvåa i tredje spår också Erik Adelsson som får ett bra lopp med fem Kings Henny. Vem ser bäst ut egentligen i det här läget? Jag tycker att nummer två Camilla Heines är den som ser bäst ut. Men, ja, tycker du verkligen det? Ja, det tycker jag. Trots att hon bara är trea i det här läget. Ja. Minnesota har fått ett väldigt tufft lopp utvändigt. På sig kopplar hon greppet. Det är imponerande. Tre Minnesota tar över när kommer två Camilla Heines som försöker. Den som tar upp jakten är fyra. Väl Velvetås. Tre Minnesota har greppet för Åke Svanstedt. Hon gör en riktigt bra prestation och kommer att vinna derbystoet. Hade Giant Diablo varit med hade hon gått i mål nu. Nu vinner tre Minnesota och hon gör det mycket, mycket bra. Hon är näst bäst i kullen. Ingen protest. 500 000 kronor till vinnaren och äran att få vinna derbystoet går till stall Svanstedt. Grattis Åke. Ja, tack. Killarna i kommentatorskytten, de var väldigt imponerande. Hur är det med dig? Ja, det är ju en fantastiskt fin häst det här. Hon kan vinna från alla lägen och hon går bakifrån och ledningen och utvändigt. Och så det är en riktig allround häst. Vad var dina tankar under loppet? Ja, det var, jag insåg direkt att jag inte skulle få ledningen från Björn Goop. Och då, när jag fick Camilla Heines i rygg, då fick jag lov att köra sakta så att jag inte bjöd in henne. Åke, du är inte med och har någon häst i derbyt. Om du skulle få välja en häst i årets derby, vilken skulle du vilja köra då? Ja, givetvis Giant Diablo. Nu fick han hålla till godo med tre Minnesota som vann före två Camilla Heines och fem Kings Annie. Vinnarodds 3,11, tiden 14,1, värde 3775 kronor.